Idag är jag på Vargaslätten i Simlångsdalen. En helt fantastisk plats som rymmer massor av rhododendron och härliga skogsmiljöer. Det finns en japandal, det finns en enormt vacker pergola i arts and crafts stil. Ja, hela området är som ett allkonstverk med både arkitektur, trädgård och natur. Helt makalöst. Följ med på en liten rundvandring. Thank you.